Ja, tjena. Coyote Jonsson här. Jag här i Nicaragua riskerar livet. Jag har slutligen efter tusentals timmar av letande i djupa djunglar hittat the left wing red bug. Världens giftigaste insekt som är pervers och ja, det är så giftigt som man bara tar på den så dör man omedelbart. Och nu ska jag visa er hur den ser ut och riskera mitt eget liv som jag alltid gör här. För att jag är alltså Coyote Jonsson. Be brave. Now I'm gonna flip this thing around here så vi kan se. Nu ska vi se. Här ska ni se var jag är någonstans. Okej, okay. Nu går vi över här och riskerar livet. Nu ska vi riskera livet. The left wing red bug. Nej, vi tar den här borta. Så där, va? Nu tror jag att vi har den där. Och så kör vi, zoomar vi in lite grann. Ska vi se. Now. Nu kan ni se dem. Kolla på de här snubbarna. De suger livet av ett litet klot. Som alla left wing red bugs do. They suck the substance out of their sphere. And they're immune. And if you touch them, you die immediately. There's no doubt about it. They are toxic. Every left-wing red bug, every left-wing anyway, is toxic. So anyway, here it is. And I'm risking my life. Look, I am so nervous. I'm going to touch them. See there? And some of them, de knullar för fan en del. De sitter ihop. Stjärt mot stjärt. Jag vet inte vad det är för kön på dem, men de gör det. Jag ska vi se om vi ser några i här. Nu ska jag riskera livet. Ser ni? Nu jävlar alltså. Oj! Ja? There you go. Fy fan alltså. Au! Au! Jag dör. Nej, de luktar faktiskt bärfis, det gör de. De luktar bärfis! Jaha, så var det med det. Jaha, nu zoomar vi ut här. Coyote Jonsson, nu har jag riskerat livet igen. Be brave, be wild. Tjena mors!